Här har vi en fenfix, en oerhört fiffig liten sak. Istället för att knyta fast de här i båten så för man igenom fendlinan så. Och sen så är det som ett litet lås här så. Så hänger man den här i relingen istället. Väldigt enkelt kan man bara släppa, justera längden. Sitter som berget, enkelt att bara plocka på och plocka av.